Ok, nästa. Grafen visar en funktion som skär x-axeln i punkterna p och q. Bestäm avståndet mellan p och q då man vet att y är lika med 13 x minus x upphöjt till 2 minus 30. Okej. Okay. Då letar vi efter nollställe helt enkelt. Så har vi negativ x upphöjt till 2. Jag vill inte ha så rött. Vi tar blå. Så negativ x upphöjt till 2. Jag ska bara göra ordning på den. Minus i plus 13 x minus 30 är lika med 0. Vi har negativ där. Jag vill inte ha den. Så vi multiplicerar med negativ. Så får vi x upphöjt till 2. Minus 13x plus 30 är lika med 0. Okej. Vilken formel? P är. Vad blir det? Negativ 13. Q är 30. Så tar vi x är lika med. Negativ. Negativ 13. Genom 2 plus minus roten ur. Negativ 13 genom 2 upphöjt till 2 minus 30. Okay, då har vi, vad blir den här? 13 halv plus minus roten ur. 13 upphöjt till 2 det är 169 fjärdedelar minus 30. Förlänger jag den här med 4 med 4 så får jag 13 halv plus minus roten ur. Så har vi 169 minus 120 där är 49 fjärdedelar. Så får jag 13 genom 2 plus minus 7 genom 2. Okay, så x av 1 är lika med 13 minus 7 genom 2. Det är samma nämnare. För vi 6 genom 2 är det 3. Så den här är ju 3 och 0. X av 2 är ju 13 plus 7 genom 2. Det är 20. Det är därmed 2, det är 10. Så den här är 10 och 0. Så, frågan är, bestäm avståndet. Så avståndet mellan p och q är 10 minus 3 är lika med 7 längdenheter.